Jag hejsar på er, pojkar, flickor, känningar och gubbar, Johnny Kajser här, dyker upp i rutan så där. Jag är helt plötsligt och oförhappande. Jag hoppas att allting är bra med er. Ja, är bra med mig. Vi har idag en onsdag den 18, vilket i min värld innebär löningsstraff och pension. Då. Inte det jättemycket pengar då. Rent statistiskt lär jag visst vara fattigpensionär, men jag tror jag klarar mig bra då. Vi har haft en hyfsad dag idag, varit ute. Det, liksom, det är varmt, det är liksom ovanligt varmt just nu, så man kan liksom vara ute och göra saker och ting. Vi var ute och vandrade i morse, var ute en promenad som vanligt och det ser lite bilder från det. Och sen som inte det räckte då, så sa vi måste vi ta en sväng ute på eftermiddagen också. Ja, det är inte vi själva som drivs utan det, utan den här delivoren ska ut också. Så vi tog en sväng ner till Harjes lägenhet och jag hälsade på den då, va? Och jag tog lite bilder där. Med den andra kameran, den kameran som jag filmar med nu då, va? Så kan ni jämföra lite bilder. Lite svårt att jämföra för att det hade hunnit bli mörkt då, va? Men ändå, va? Prova lite olika kameror, olika tekniker. De är lite olika också när man filmar med dem. Knapparna sitter lite olika, så det är olika releaser av Android och så. Men det funkar i stort sett bra. Så att det blev lite billigt i alla fall, ifrån, så ni vet att jag varit ute och rör på mig och inte var så stilla då. Harriet har varit och vaccinerat sig i morse. Jag kan meddela då att patienten mår efter förhållandena bra. Lite tagen, men återhämtar sig snabbt och ska väl förmodligen vara i full vigör imorgon, kan jag tänka mig då. Nej, gick alldeles utmärkt. Alldeles utmärkt. Hon fick eget plåster också. Ja, så är det. Det var ingen dramatisk med det. Däremot så hade lunginflammationsvaccinet tagit slut. Vilket i och för sig inte drabbade vare sig henne eller mig. Vi har redan tagit det och det ska räcka 20 år. Men vi hade vår granne som skulle ha det. Men det blev ingenting. Det blev noll. Så är det. Men det var bara att återkomma så får man fler sprutor. Inte värre än så är det. Lite uppdatering kring min jakt på de här problemen med mina blåtandsheadset. Så vi har inte kommit fram till lösningen, men vi arbetar oss fram och tycker vi har gjort en del intressanta framsteg. Bland annat då så har Harriet då, som har väldigt stora problem med att kunna köra FaceTime på sin iPad. Hon kör då via mitt Wi-Fi-nät här då. Hon tog med sig den hem och provade att köra den hemma då. Och där funkar den alldeles utmärkt. Trots att hon bara har 10 megabit, men jag har 100 megabit va, på Lina. Så det är ju så då att det verkar som någonting här i huset stör hennes iPad. Jag distar mig, tar med mig också min mobil då, ytterligare ett par gånger då, och har sätter med mig och lyssna på Spotify och dansbandsmusik om det nu ska ha någon betydelse i sammanhanget. Och det fungerar klockrent så länge när jag lämnat den här lägenheten. Så här långt har vi kommit att det finns någonting i den här lägenheten. Inte kanske själva lägenheten, men i dess lägenhet eller dess omgivning eller någonting annat som stör. Det kan vara en tv här som stör, det kan vara datorn som stör, som jag har i mitt arbetsrum. Det kan vara en 5G-sändare som stör. Jag har ingen aning om detta. Men jag forskar vidare kring detta och ska försöka eliminera så mycket som möjligt. Stänga av datorn, stänga av wifi och ja, det kanske inte jag kan göra. Men vi gör en del andra saker för att se om det är några störningar. Vi har dessutom två routrar, kanske de stör varandra. Ja, jag har ingen aning. Vi ska forska vidare på detta. Men det tycks vara att problemet finns här i lägenheten, i huset eller i området. Så är det va. Ja, då har vi gjort en avstämning av detta. Jag ska berätta mer om vad som kan vara bra. Har ni idéer och synpunkter så återkom gärna. Jag är jättetacksam för alla inspel i den frågan då. Apropå inspel, inte alls inspel då, va? Jag får ibland frågan, hur går det med X2000? Det ska ju renoveras och så. Det borde ju vara klar nu. Och jag dristar mig till att göra spekulera att den är säkerligen klar, har varit klar länge. Men på det ut, man har ju inte kunnat gå ut och lansera. Man vill ju lansera den under pompa och ståmusik med orkester och flaggviftning och sånt där, ballonger. Det går ju inte i dagens läge. Det går alls sämre att skulle vilja påstå just nu. En som inte kan vänta då, det är ju spårvagnen i Lund. Eller som det heter den, det är Lund, stavas L-O-N-D, Lund. Den ska ju köra igång den 12 december, vilket tycks vara ett heligt datum. Det är ju då som man byter tidtabeller över hela världen, precis i Europa. Då byter man från T20 till T21 och sånt. Jag vet inte vad jag säger. Och då drar man igång sin spår, det kan man ju inte vänta med. Så då ska man göra det till en digital folkfest. Och det låter, jag menar, ambitionen, det finns ju inget alternativ än att göra det digitalt. Det verkar väl förberett och ambitiöst upplagt. Så. Men göra till en digital folkfest, det tror jag blir svårt.
Folkfest kan inte bli digital. Jag har svårt att tänka mig det. Va? De kan man göra till bra utav det. Det tror jag de säkerligen kommer att göra. Och Lundaborna, vi är välförtjänta av en spårvagn. Ja, jag har ju sett lite bilder om inte från spårvagnen, så råkar jag i alla fall från spårvagnshållplats och liknande på min kanal. Lycka till den 12:e då. Det blir på dagen för Lucia då. Ha er digitala folkfest. Följ med det. Jag kan vara med själv också. Jag kan också vara med. Och alla de andra kan vara med på den digitala folkfesten. Ser vi det? Jag har blivit tillrättavisad. Jag har blivit tillrättavisad av en känd person. Nämligen Peter Stormare. Då är det väl så att det inte är någon som inte vet vem Peter Stormare är. Nej, det kan jag tänka mig. Men ändå för det, så de fåtal som inte vet om det, så är han en känd skådespelare. Ja. Och vad jag förstår förekommer i reklamen för ett byggföretag också. Ja, så är det. I alla fall har jag låtit mig, tror jag. Så, då väl, Peter Stormare är en duktig. Han har gett tillrättelagt mig. Han har sagt att det heter inte Orbro, utan det heter Arbro, den här orten då. Jaha. Den heter Arbro, inte Orbro. Och det är ju helt rätt. Jag skrev ju Orbro från början i allting. Men sen ändrade jag det till Arbro. Men det står fortfarande Orbro i introt på filmen. Och vad har då Peter... Ja, så tycker han också musiken. Borde han ju välja... Han borde välja Carl Myrs och Rosanna. Och då frågar ni vän av ordning. Varför är Peter Stormare så engagerad i min film om Arbro? Felstavad Orbro. Jo, därför han kommer därifrån. Så han är uppvuxen här, är född i Kumla. Där jag också gjort mina nedslag. Jag har invigt stationen, det vet han nog inte om. Men han har vuxit upp i Arbro. Och därför blev han då lite bekymrad över att det var stavat Arbro. Så vill han säkert... De här banden som han nämnde känner jag inte i detalj. Men jag gissar att de är ättlingar ifrån just Arbro i så fall. Det är han som... Så är det, Peter Stormare. Om det nu är han, utgår från att det är honom. Han som har korrigerat det. Så är det. Men det är alltid skojigt att man blir uppmärksamma. En kändis uppmärksammar en annan. Ha! Ja, så kan man säga. Därifrån till kebabsås. Det är väl en naturlig övergång, eller hur va? Kebabsås, ja det är det. Det här är, nu får ni... Det här är ett mångfacetterat ämne nu. Men jag ska förklara. Det låter lite märkligt. Men så här är det. Det finns en bloggare som heter Lokföraren. Jag tror han är ett lokförare. Och han, det är en kille som kör godståg då. Och han är väldigt duktig bloggare, skriver väldigt bra. Och är väldigt initierad och intresserad av godstrafik framförallt. Och kanske viss mån persontrafik också, men framförallt godstrafik. Vilket till för sig inte är att överraska. Han är dessutom, vad jag förstått tidigare, journalist. Vilket är att han har en förmåga att hitta information som är intressant att kommunicera vidare. Och dessutom skriver han bra svenska. Med bra svenska menar jag inte att han stavar rätt. Det kan de flesta göra med en obehandlare. Men han skriver en trevlig svenska. Det är lättläst. Man ser skillnad på det. Jag klarar inte av det. Jag skriver så att folk i de bästa fall förstår. Men inte tycker att det är speciellt trevligt att läsa mina texter. I alla fall inte jag själv. Men han får flytt i det. Han får lite grann rätt som Astrid Lindgren hade. Ja. Hon, det bara flöt texten. Det gick bara liksom in va. Så är det. Det fanns väl vatten på en svamp. Det bara sus upp. Ja. Nåväl, han har ett avsnitt, jag länkar till, om jag inte kan länka till det direkt i filmen, så kan jag länka till det i texten då, i beskrivningen. Han har berättat om kebabsåsen i Vänersborg, det är intressant skulle jag säga. Han körde X31, vi kommer tillbaka till X31 sedan då, för Götalandstrafiken, de hade några X31 som man körde. Och då kom han till Vänersborg och då skulle han äta kebab med vitlökssås, men det blev blandsås. Så historien bakom den här tycker jag ni ska läsa själva i hans blogg. Jag tycker den är rolig. Den beskriver hur det här är. Det finns nämligen en blandsås till kebaben som tydligen, i Vänersborg som tydligen sätter Vänersborg på kartan. Sen var det då folk som ifrågasatte detta att det bara var i Vänersborg som det fanns, och så det lär finnas en bra blandsås också till kebaben i Jönköping. Någonting som inte är mindre än före detta statsministern eller före detta ambassadören på Island. Juholt heter han. Han skrev ett inlägg i någonstans på YouTube. Och det kan jag länka till i alla fall. Där han uttalade sig om detta.
Så kebabsås, det är inte bara vilken sak som helst. Det finns en så att säga i Vänersborg som är värt en resa. Och det finns en i Jönköping som är värt en resa. Och hade jag haft möjlighet att åka tåg så hade jag naturligtvis åkt till både Vänersborg, som var en väldigt trevlig station kan jag berätta, och till Jönköping som är säkerligen också en trevlig station, och prova av kebabsåsen. Det hade ju varit en kul grej. Nu känns det som att man får bara lyssna på vad de har skrivit. Men ni som har vägarna förbi, eller kan ämnet, återkom gärna och berätta vad ni tycker. Eller kebabsåsen i Vänersborg värt en resa till Vänerns strand? Ja, inte vet jag. Så det. Jag har fått sålt en bild på en skylt från Anticimex. Jag stod, satt och väntade på en visning av en lägenhet. Jag stod i entrén och väntade. Så såg jag den här skylten. Den verkar vara kul. Det tar jag en bild på min mobilkamera. Brukar sälja. Jag har sålt 2 bilder. Jag får inga jättepengar. Men det är sånt där som folk köper. Det finns säkerligen någon artikel. Det här gick väl till någon tidning och sånt där. Jag vet inte vad det är. Ja, men säkert i någon artikel om skadedjur eller någonting så. Så är det. Sen då finns det ju en del information om de här X30-tågarna. SJ hade då tillgång till 7 stycken tåg, 5+2. Och en något tilltrasslad affär tillsammans med länstrafikbolagen och Transitio. Det är en lång historia. Och jag fick en länk då utav Thomas Johansson. Tack för det, Thomas. Till en sajt som heter järnväg.net som jag kan rekommendera. Det är en källa till sakinformation när det gäller järnväg som inte utav denna världen. Där finns bilder och text om det egentligen i stort sett det mesta. Är det någonting man behöver veta eller inte behöver veta men ändå vill veta så ska man kontakta dem. Där finns en artikel om just X31K och X32K tror jag heter också. Jag tänker inte dra hela historien kring detta men där kan ni läsa där hur det gick med de här SJ-tågen då. Och jag vet inte varför SJ förlorar dem i skiljedom. Jag vet egentligen inte riktigt vad skiljedomens juridiska frågeställningar var. Någon gång kanske jag ska försöka begära ut den här domen och läsa den och se vad det var saken egentligen gäller. Vad det var som var stridigt. Det kan vara så att det är en skiljedom så kan man inte få ut det. Jag kan inte. Så. Jag kanske, på den nivån känner jag inte till, men jag är lite nyfiken på hur man kan vara oense om tågen. Men det kan ju vara så att det var väl man oense. Ja, i alla fall. Där kan ni hitta den informationen då. Och jag har... Där finns det mycket att läsa. Jag fick också då lite information i det här också då ifrån min korrespondent i Danmark då, som i stort sett säger detsamma. Jag kan reda ut det där. Jag saknar de här tågen då som SJ hade. Jag tyckte de var riktigt trevliga. Men å andra sidan har jag inte tillfälle att åka de nya Öresundstågen och kanske är så att de är ännu bättre än vad SJs tåg var. Men de hade en trevlig bistro i alla fall, kommer ihåg. Sen smaktestaren, det är min korrespondent, en av mina korrespondenter i Borås. Det är han och jag som köper de här lådorna där vi smakar på. Vi köper från smakboxen var det. Och mycket annat har vi köpt tillsammans, han och jag också. Och han säger, kan du inte filma när du redigerar klipp? Ja, det skulle jag kunna göra, men det är en del knep och knop för det ska bli speciellt bra. Så jag känner att det är inte någonting jag ska prioritera. Det finns ju många som gör sådana här videofilmer där de visar hur man redigerar och olika programvaror fungerar. Det är den vägen jag lär mig saker till. Men det är en del pul att få till det. Har man gjort 10 sådana här filmer då, för det är många som tjänar pengar på det, då har man lite grann rutin på det. Men ska man göra den första krävs det mycket jobb. Kanske blir det inte, jag vill inte lova någonting bestämt. Sen så var det en film som heter Eftermiddagspromenaden heter Port 33. Och där filmade jag nästintill en liten krock. Vilket Conny Berg uppmärksammade. Det blev nästan en krock mellan en bil och en buss. Och jag hittade också, ska jag visa en annan film jag tog på en annan promenad. Där det var ett antal ungar som sprang ner för en backe eller en slänt egentligen. Det är Eskilsparken. Ner för Eskilsgruppen och ramlade och slog sig. Va? Så var det. Ja, jag fångade ena och det andra när jag ute. Va? Idag tänkte jag fånga... Jag var stor och väntade utanför stadsmissionen här utan handlade en fin jacka där. Och då kom polisen då och gick ner i pendeltåget då, stationen. Så då kunde jag ju, så jag väntade på här, kunde jag inte låta bli följa med ner. Och då mötte jag 7 stycken shady ungdomar då som tittade på mig som väldigt märkliga ut då. Men polisen hade tydligen missat dem, jag vet inte vad de var ute efter dem. Men de drog iväg som en löning och när jag kom och polisen kom. När polisen kom tillbaka och rusade dem upp så satte de i sin bil och så drog de iväg igen med blåljus. Jag vet inte vad som hände. Men vad skulle komma till var att jag blev lite större att jag inte lyckats ta reda på vad som hände och inte lyckats fånga något spännande.
Men jag tog upp telefonen när jag skulle filma det hela med så var batteriet slut. Det känns ganska skönt att det ändå inte var någonting som jag missade den gången. Men jag har alltid telefonen med mig. Jag måste nog se till att den är bättre laddad än bara var den här gången. Men nu är det tur och oturen, så är det. Försöker laga min bandspelare, det försöker jag för sig inte göra allt. Jag kom fram till att jag tänker inte göra det. Men i alla fall, Alexander Samuelsson säger då att de här driverna man har torkat. Och det gör de i tiden, va? Det är inte så märkligt. Va? Det är cykeldäck och bildäck och sånt. Det är färskvaror egentligen. Men det går att köpa reservgrejer och sånt. Så man vill laga det själv. Jag tänker inte lägga ner tid på det. Jag tror inte jag får igen några pengar. Sen då frågade jag, vet inte, jag nämnde en bisats Thomas Lodén. Va? Vad har han för bakgrund då? Va? Han befinner sig i Mo i Rana. Vilket kan ju upplevas som en slags utfrysning eller utvisning bara. Nej, alltså jag har inget ont om Mo i Rana. Det är han själv som har präglat uttrycket Norges fulaste stad. Men jag tror att han har det väldigt bra där. Han kan får han ett bra jobb och så kan han göra roliga saker och en trevlig natur runt omkring. Så i Norge är trevligt också, bortsett från att det är dyr mat. Men bortsett från det så ger han då sin beskrivning, sin levnadsbeskrivning här. Och jag tänker inte läsa upp alla detaljer utan medan jag har pratat här då så där den har glidit förbi så ni kan läsa den. Och där kan ni veta att han är bördig från Upplands Bösby som är i norr om Stockholm. Och han har bott i Göteborg, Sveriges finaste stad. Ja, så är det. Nu bor han i Mo i Rana som är i Norges nästan, ja, inte finaste stad men kanske en trevlig stad. Men en hamnstad i alla fall som riktar sig åt väster, vilket i och för sig är en förmildrande omständighet. Så med det. Sen då Peter Lundin då, en väldigt välkommen och ofta förekommande skribent, tack för det Peter. Han förekommer i en film då som är framtagen utav Funkis TV. Och det finns en länk till den då och en bit in mot slutet på filmen han berättar om sitt tågintresse och sitt modelltågssamlande. Så. Ett väldigt trevligt program skulle jag vilja säga, jag tycker de gör det där väldigt bra. Och det finns en reportage på 6-7 minuter om Peter. Kan jag verkligen rekommendera. Jag förhandlar med Peter men det är genom att få använda materialet. Men jag förhandlar också med Funkis-TV att få utnyttja det materialet också. Så ni kan se det kanske i något annat sammanhang. Se vad som händer, annars går det alltid bra att titta direkt på länken. Det funkar. Det är inte helt säkert att jag får lov att använda materialet. Jag har inga synpunkter på det heller. Kan jag säga redan på förhand. Det vore kul. Men det är inte säkert att jag får lov att utnyttja det. Se med det. Sen då så har jag ju då, jag har kanske uppmärksammat, lagt upp 4 stycken olika filmer. Detta har jag upplevt filmen igår. Jag tror att det var 2 någonting sånt där. Jag kommer inte ihåg exakt. Men idag har jag lagt upp 4 stycken filmer baserat på vad det är eller vad är det där filmat och så. Och det är ju så att när jag tittar igenom gammalt material då, så hittar jag material som inte liksom, jag har varit på någon station och filmat. Och sen har liksom inte blivit mycket mer så. Jag tar lite bilder istället. Så. Det var på den tiden jag mest fotograferade. Men den där snutten där jag filmade då, den kunde då användas för ett sånt här TV. Var är jag någonstans? För visa sig. Så jag har just kört ut 4 stycken då. Och ni har gissat bra. Jag vill inte berätta rätta svaren är va. Men ni har gissat bra. Jag tycker det var riktigt roligt. Det kommer fler sådana säkert. När jag går igenom materialet. Det klipper jag ihop till riktiga filmer. Och en del blir bara just den här typen av... vad heter det? Var är jag filmen? Men det är kul ändå hoppas jag. Det han som spelade, hon damen som spelade, tycker jag var ju trevligt att vara. Det var inte så himla enkelt, men det var ju många som gissade rätt. Men det hittade några namn på något företag eller butik i bakgrunden. Och så. Det är så man gör, det är så man gör. Men det var trevligt. Filmen om, så jag tycker var trevligt om Malmöfestivalen, om de kastade ut glass. Och narkotikasökhunden Bingo bland annat deltog. Där säger då någon som råkar riva sönder, jag fick inte min namn, säger att det bästa med Malmöfestivalen är maten. Och det brukar vara så. Det är så roligt då, för att det brukar ju vara olika typer av mat. Det är ju sen matfestival i början på juni också här i Stockholm. Va? Där kan man prova på det ena och det andra, även om det är liksom samma stånd ofta förekommer år ut år. Det är väl ingen fel på det va? Man kan ju veta det, jag har inte orkat äta mat från alla ställen i år, så finns det mat kvar nästa år. Tycker jag är kul. Just det här med matfestival är ju roligt, man kan prova det ena och det andra. Den filmen tycker jag blir trevlig och introt är där ryker och sådär. Det är fint va? Ja, så. Nej, den tycker jag var riktigt rolig va? Så, i med det pojkar och flickor och kärringar och gubbar. Jag tittar igen. Jag har en massa proppapper idag, men det blir mycket nog. Så tycker jag vi kan dra ett streck i det här. Det blir bara en tid att redigera allt det här också. Jag ska försöka lägga in lite filmer och sånt där också. Och jag vet att jag fick inte med alla mina kommentarer. Men jag fick dra ett streck även där. Men framförallt var det mest kommentarer på mina filmer om var är jag någonstans. Som gav jättemycket svar. Det är skojigt, det uppskattar jag verkligen att ni tittar på dem.
I med det pojkar och flickor, kärringar och gubbar, så tycker jag det är kanske läge att ändå dra lite sträck och ska tillbaka till mitt arbetsrum och redigera filmen så ni kan se det som ni nu ser, va? Fick ni mera? Det blir lite konstigt tidsförskjutning. Jag ska göra ett jobb som jag redan gjort när ni ser det, för annars har ni inte sett det. Så är det. Ja, det märker min teknik. Ha det så ändå bra. Och jag måste säga som jag nu börjar säga, som alla andra säger på tv nu längre. Det börjar bli köttigt och alla säger samma sak. Och så ska jag komma och säga det i min film också. Men jag gör det ändå, jag har ändå tre fromma önskningar. Jag var nästan religiös på kuppen nu, va? Men så är det inte. Men i alla fall jag har tre fromma önskningar. Håll avstånd, tvätta händerna, är ni krassliga, stanna då hemma. Och ta, åker ni sjuka dagarna på, så tar ni prover och så väntar ni till att få svar på provet. Och är ni friska går ni tillbaka och jobbar och gör nytta. Är ni sjuka så är ni hemma och vårdar er tills ni är friska. Även det på vilka flickor och kärringar och gubbar, hoppas jag får se er imorgon som i torsdagsnack. Om ni kan, om ni vill, om ni vågar, och framförallt om ni har lust. Jag kommer att ha lust i alla fall att se fram emot att träffa er. För ni är bäst. Hej då!